Hej allesammans, välkomna till yogapass med mig, Klara. Vi ska röra lite på kroppen, få lite flöde, få lite twistar och ja, vi börjar helt enkelt med att bara landa där vi är just nu. Som ni ser så har jag ingen yogamatta och jag tänkte att just här där jag är just nu, i min kompis Viktors lägenhet, så finns det ingen yogamatta. Och det är liksom helt okej att yoga utan en yogamatta, man måste ju absolut inte ha det. Kan vara lite hårt, men ja, man behöver liksom inte ha någon yogamatta. Men sitt dig bekvämt och bara andas in och andas ut och bara landa där du är just nu. Man tänker sig att det var som en pinne som går igenom din överkropp och du vill cirkulera runt den med små cirklar eller stora cirklar runt den där pinnen. Bara få liksom väcka upp kroppen och få igång lite rörlighet. Testa, se vilket som funkar bra idag, vilket som känns lite konstigt. Och så nästa gång vi kommer fram så byter vi håll och gör lite små cirklar. Se liksom, här gör det lite ont kanske och här känns det. Och prova sig fram. Vi ska över till bordet. Så kom ner till bordet. Sätta dina knän lite bredare. Och så sjunker vi bak i barnets position. Och landar här. Vi kan slappna av i armar. Axlarna, i huvudet och bara försöker landa. Och härifrån så kan vi sätta våra händer lite längre fram. Och sen så försöker vi liksom skjuta fram huvudet och kroppen med. Så att ni längs med kroppen så gott det går, kommer fram och sen upp i en kobra. Kommer tillbaka upp till bordet och sjunker bak ner i barnets position igen. Tänk kvar händerna. Och sen längs med kroppen så gott det går, skjuter vi fram huvudet och längs följer med över kroppen och rumpan upp i en kobra och bak i bordet och bak i barnets position en gång till. Skjuter fram längs med golvet så gott det går upp. Kobra och upp i bordet. Vi gör det sista gången. Sjunker bak. Sjunker längs med golvet så gott det går upp. I en kobra och bak i bordet. Och landa här. Kan sätta ner tårna. Så kommer vi upp i en nedåtgående hund. Försöker få så rak rygg som möjligt. Sträck ut benen. Och komma tillbaka ner i barn eller bordet. Och så kan vi sjunka ner i barnets position. En till upp i en kobra, nej, bak i bordet, passar upp i nedåtgående hunden. Kan vi börja på knäna och kliva fram till våra händer.
kommer halvvägs upp, tillbaka ner, upp hela vägen upp, upp med händerna. Så ska vi göra en solhälsning så vi kommer upp, kommer ner, hela vägen ner, tillbaka med höger fot och kommer upp med våra händer i en lunge. Tillbaka ner, kliva bak med höger eller vänster fot, planka upp i en kobra. Tillbaka ner och nedåt kommer upp. Och så kliver vi fram. Kommer upp. Och hela vägen upp. Härligt, bra jobbat. Vi ska ta andra sidan. En liten utmaning så vi kommer hela vägen upp och kommer ner. Kliver bak med vänster fot. Vi kommer upp med händerna och sen så försöker vi göra som en slags triangel med benen. Så försöker vi komma ner med handen om det går hela vägen ner. Försök fortfarande ha raka ben. Kanske vill man sätta ner, komma rakt fram med båda, så sätter man ner en hand. Eller så står man bara här och har en hand med. Och den andra kan man bara låta vara eller sätta på ryggen. Bara andas här. Och så långsamt och försiktigt tillbaka upp igen. Kom bak i en lunge från början. Och sätter ner och kliver bak med höger fot. Och långsamt ner, upp i en kobra. Tillbaka ner, upp, nedgående hunden. Sträcker ut försiktigt. Och böj på knäna och kliver fram. Kommer halvvägs upp, tillbaka ner. Och kommer hela vägen upp. Andra sidan. Kommer upp. Kommer ner, kliver bak med höger fot. Kommer upp och rätar ut benen, kommer ner, kanske bara ena sidan eller vrider över och sträcker ut benen. Andra handen kan ni lägga på ryggen. Tillbaka upp igen, kom upp i en lunge. Och sätter ni händerna, kliver bak och sjunker långsamt ner upp i en kobra. Och tillbaka ner och sen så lägger vi här på golvet. Kan lägga händerna lite bekvämt om man vill, så lägger man dem rakt ut till sidan. Härifrån så vill jag att vi lyfter upp ett ben. Bara foten och underbenet om man vill, eller så lyfter man upp den högre. Och sen så släpper vi och sträcker ut. Andra sidan, antingen bara underbenet och fot. Eller om man vill testa att lyfta lite högre. Och släpper oss. Den här gången så ska vi lyfta upp hela benet och vrida över. Så vi kommer upp med våran fot, kanske hela vägen upp till våran hand. Eller bara längs med golvet. Så försöker vi ju bara slappna av. Om det går så kan vi ta tag med eran hand i foten.
Så att om ni lyfter upp vänster ben så tar vi tag med höger hand vid motsatt sida. Och släpp försiktigt loss och kom tillbaka. Vi ska göra andra sidan. Så vi lyfter upp foten, benet och så lyfter vi upp benet så ni kommer bak. Och försök hitta om ni vill ta tag. Dra ut så bara slappna av. Och släpp försiktigt loss, sträck ut. Kommer upp i en nedåtgående hund. Och kommer fram till utsittande. Och sätter oss ner. Och sätter oss bekvämt. Och bara an. Rulla lite försiktigt på huvudet. Och bara landa. Sådär. Det var faktiskt det här passet som jag tänkte idag. Hoppas att ni gillar den här typen av pass. Det är lite annorlunda än det jag brukar göra. Men ibland så är det skönt att sträcka på sig och göra lite annorlunda. Tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillade så får ni gärna trycka på en tumme upp. Och ha en fortsatt trevlig dag. Hejdå!